Yardems Ramadaninsatser fortsätter i Afghanistan, där vi under den välsignade månaden Ramadan försöker nå familjer som lever i mycket svåra förhållanden. Med stöd från generösa givare kan vi fortsätta att ge hjälp och hopp till människor som kämpar för att klara sin vardag. Den här gången har hjälpen nått staden Darzab, där 30 behövande familjer har fått ta emot Ramadan-paket. Paketen innehåller viktiga livsmedel som ris, socker, matolja, te, tomatpuré, makaroner och bönor. Varor som gör stor skillnad för familjer som har begränsade resurser under fastemånaden. Kostnaden för ett paket är 150 kronor, men för familjerna som får stödet betyder det mycket mer än så. Många av mottagarna är änkor, föräldralösa barn och familjer som saknar en stabil inkomst. منشو بنیاد یاردام طرفدن منشو رمضان فوقاتنی ور وکلا یتیشون برکت تابین کو کاری خدایا مننم زیاده قسم خدایا خدایا مننم زاد که خدا اولا سیلگم بس خدا اولادم سیلاشم خدایا قانه که ما قانه قسم خدایا ما قانه قانه جام پروردگار منن اضافه قسم یه هم مزاجا کومه قسم ساقل ما إذا كت وشل طور الدنبير بس شلادي يب وزرعنا بزود كذا بزوجهم خدا جام منن اضافه قسم له ودنيا بدنيا قب ساقر بسيلة خدا بلاد سيلة خدا جل سزجم بركة منشو رمضان فوقات یاردام طرفدن ور وکلا تسلیم بولدیز ما بولدم ولی بود برکت تاسل خدایا خدا ورد برکت خدا برکاتنی بیس بی عبارت کلمین سیل وشل ولا وشل دنبير بلاد الله خدا جام برکت تاسل وملارينيا مولارينيا رزق روز لارينيا خدا جام برکت بیس ولی دنبالم کپله بوسن مين يخلق بشنا بيسال خدا جام الهی آمین الهی آمین اولم تيجي برکت بیس الهی آمین الله جان ويندا بلاجم بسجم كومكم بس الله جان بلاجم كومكسن الهی آمین سندا سيلگم بس الله جان بلادم سيلاسن دولة لارن مننم زيادة قسن وجان بزاد روزاي رمضان سندا سيلا بزادم داريلا بيرگم بس الله مرتبه لارن بلان قسن. Vi ber att Allah belönar alla givare som har bidragit och gjort det möjligt att hjälpa dessa familjer. Yardems Ramadan-projekt fortsätter och med ert stöd kan vi nå ännu fler människor i behov.